Fotbollsmorgon på Cypern presenteras i samarbete med Adidas. Vad har du fått för intryck av Daniel Bäckström som förbundskapten? Nej, jättebra. Jättebra tränare. Vill spela en jättefin fotboll och en effektiv fotboll och en väldigt bra ledare också. Mm. Tror du han även skulle klara av att bli permanent förbundskapten? Det tror jag definitivt. Jag hoppas att det blir han. Mm. när man läser media och med allt möjligt som har hänt och så hoppas jag såklart att det blir han. Jag tycker det är en jättebra ledare som är väldigt taktiskt skicklig och en väldigt fin person. Så det är din favorit? Just nu, ja. Mm. Har du fått anbud från andra klubbar efter den här säsongen? Nej, jag har inte öppnat för det alls och jag har inte haft de tankarna alls, utan för mig är det liksom att vara i Hammarby. Det finns inget annat i mitt huvud. Så länge de vill ha mig så vill jag vara kvar. Jag känner mig verkligen önskad och älskad och mina känslor går åt andra hållet också. Mm. Så du har inte hört någonting om att några är intresserade av det? Alltså när agenterna ringer här och där, jag svarar inte ens. Så det är nej, jag vill vara i Hammarby. Ni har fått en ny tränare också, Kim Hellberg. Vad är första intrycken av honom? Ja, han träffade honom innan jag åkte. Jag hade någon lite snack, taktik och allt möjligt. Och otroligt fin person, men otroligt skicklig tränare också. Väldigt taktiskt skicklig och det var kul att prata med honom. Man lärde sig direkt några nya saker och det är det man vill. Speciellt när man når en viss ålder, att man vill liksom känna att tränaren utmanar en taktiskt. Att det är kul att komma till träningen. Och jag kände att det var så här med Marti också, så det är kul att de har hittat en väldigt bra tränare. Mm. Vad sticker ut hos honom? Jag tror att han är extremt taktiskt skicklig. Det var ju det. Jag har bara träffat honom en gång och pratat med honom. Men när man har mött Värnamo också och pratat med folk som har haft honom innan, att han är extremt taktiskt skicklig. Mm. Det skiljer bara. Han är 3 år äldre än dig. Mm. Det känns det konstigt, tycker du, att han som ung tränare? Nej, det är kul. Han känns som att när Hammarby frågade mig vad jag önskar för tränare på det sättet. Liksom, och min första grej var liksom att hämta en ung och modern tränare. Det är de som står för den fotbollen. Jag vill stå också oftast. Så Kim, efter att ha pratat med honom i 2-3 timmar så känner jag att det är perfect match för både mig och Hammarby. Mm. Så du var med lite i och bestämde? Nej, inget alls, utan vi hade bara ett snack om vad jag tycker och tänker om, som lagkapten. Men jag hade ingenting alls att säga till honom. Mm. Vad tror du kommer förändras mest jämfört med förra säsongen? Det de säger är att de önskar att vi tränar lite mer hårdare, men jag tror att första året med Marti så var vi väldigt dominanta när vi hade bollen och ägde varje match liksom, mellan 65-70% bollinnehav. Men där nu andra halvan behövde ändra lite och gick tillbaka till liksom, att sätta försvarsspelet och därifrån hitta framåt. Men då var vi inte lika dominanta, men nu när Kim är här och så känns det som att han är beslutsam att vi ska vara dominanta igen, både att skapa mer lägen och ha mer boll. Vad krävs för att vi ska hota om ett SM-guld redan i år? Nej, man, om du tänker efter så hade vi många unga spelare förra året, men de unga spelarna var otroligt bra och att de har fått ett år på sig att bli ännu bättre. Och nu kan jag ställa andra krav på dem, att nu har de fått deras inkörningsperiod, så nu finns inget att ja, de är unga längre, utan nu har de spelat i Allsvenskan och vet vad det handlar om och de är så pass bra att vi kan ställa höga krav på dem. Så vi har blivit ett år bättre, om man säger så. Mm. Känner du till den tatueringen som Kim Hellberg har? Ja, man har ju sett i media. De har ju pratat om den. Så. Min dröm är också att vinna sin guld. Så jag hoppas att han kan förverkliga vår dröm tillsammans. Då kommer jag göra samma tatuering som honom. Är det du som fyller i hans då med Bayern i? Jag har för dålig stil, så nej. Jag skulle inte säga. Men det skulle vara kul att få uppleva det med honom också. Det är hans dröm och min dröm och många supporters dröm. Men det blir en tatuering om det händer? Definitivt. Men du har ju varit i Bayern en vända tidigare också. Hur har föreningen utvecklats sen dess? Det är ju inte som att det är samma klubb. När jag var där så var det känns som att det var 5 personer på kontoret. Nu är det säkert närmare 50-60 personer där. Och organisationsmässigt har Hammarby
utvecklas enormt. Allt runt om laget, allt med faciliteter och allt möjligt. Så det är kul att se att de tog det här steget och utvecklades så mycket som de gjorde. Vilka tror du vinner Allsvenskan? Som Malmö är ju alltid favoriter, men det finns några lag som kommer vara med och hota, tror jag. Det var inte så att Malmö vann den hur enkelt som helst förra året, men jag tror att vi kommer vara i alla fall 5-6 lag som kommer hota med Malmö. Vinner ni bäst i Stockholm? I slutändan så betyder det inte jättemycket om jag ska välja. Det som betyder något är att komma så högt upp som möjligt. Det är det jag vill. Kommer du sluta med fotboll när ett kontrakt går ut 2025? Tror du? Jag hoppas inte. Det känns som att det är för nära. Jag känner att jag har flera år kvar, så jag hoppas att nej, jag tror inte det. Mm. Men har du börjat tänka på hur du ska göra efter karriären? Ja, det är där man tänker nu, så det är nu man har börjat göra något av, eller börja agera och tänka vad man ska göra efter karriären. Hur går tankarna där då? Ja, jag är inte riktigt helt bestämt mig, men jag tror jag kommer ha det öppet för bägge, att både vara fortfarande kvar inom fotboll men samtidigt helt utanför fotboll. Mm. Hur ska du få hem Bojanic till Bayern då? Bra fråga. Jag har pratat med honom, så vi har haft kontakt till och från, men jag vill inte pusha honom på det sättet, utan han och Hammarby har ju så pass bra relation att han vet att han är alltid välkommen tillbaka, men sen ska han göra det som är bäst för sig själv och för sin egna karriär och sin egna familj, och om han vill vara i Hammarby så är han varmt välkommen. Om han känner att han inte är klar i Sydkorea, så önskar vi honom all lycka, och för att han är verkligen älskad inom Hammarby kretsar. Mm. Om du får vinna alla derbyn i Allsvenskan men sluta trea, eller vinna Allsvenskan utan att vinna något derby, vad väljer du då? Vinna Allsvenskan. Det är ingen snack om sak. Vinna SM-guld med Bayern eller VM-guld med Sverige? SM-guld med Bayern. Tack så mycket. Tack. Det är ingen snack om saken.